Hej och välkomna till dagens lektion. Det här är Hager. Idag ska vi titta på några enkla fraser. Vi ska även översätta dem till tigrinia. Salamat كم كأنهم مساهم زلوا هاجري لما أنت نجبرون تايو أزيم لمرات زخون حركات كم دماني ملات حسابات أب بقامك أشورن نبتدرنا نغيرنا كريومنا سلسة بو مكتالي قرب. Jag ska fira min födelsedag. Jag ska fira min födelsedag. Eller till detta och ametek tsumbule. Ha en trevlig dag. Ha en trevlig dag. Bruch malti. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Tsubom rahab och tsubolela. Vi ses snart. Vi ses snart. Abkaraba irrahbena och irrayena. Jag vill krama dig. Jag vill krama dig. Kaufeka dele och kaufeki dele. Vad är det för dag idag? Vad är det för dag idag? Lomanti intayu. Och ainai malti. Vad ska du göra idag? Vad ska du göra idag? انتي كتقبريخا وكتقبريخي لومي. Vad gjorde du igår? Vad gjorde du igår? انتي جركا وانتي جركيت مالي. Kan du tala svenska? Kan du tala svenska? Ankashwaden ktizarab tkhil do och tkhil do. Jag kan tala lite svenska. Jag kan tala lite svenska. شودننا قرب يزاربه ويقانق شودن قرب يزارب. Kan du tala långsammare? Kan du tala långsammare? كأسيلك تزارب تخيل då och تخيل då. Kan du säga det en gång till? Kan du säga det en gång till? كدقمن لي وكدقمن لي تخيل då och تخيل då. Kan du stava ordet? Kan du stava ordet? تعال كتتصحفني وكتتصحفني تخيل då och تخيل då. Kan du förklara? Vad betyder det? Kan du förklara? Vad betyder det? كتقلصو وكتقلصيو تخيل då och تخيل då. انتي مالتيو. Förstår ni? Förstår ni? ترديكم då? Jag förstår inte. Jag förstår inte. Anay traddanin. Vill du ha te? Vill du ha te? Shahi tdelido och tdelido. Jag vill ha kaffe. Jag vill ha kaffe. Bun medallahu och bun ideli. Jag är törstig. Jag är törstig. Samiellahu. Varsågod. Varsågod. زي كم انكا تقبل مقدم ومرحبا وجنزب كاخد تكملون غدينا. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Samiellahu. Vad vill ni äta? Vad vill ni äta? انتي متقبل ويكتبل ارتداليو. Jag väljer en pizza. Jag väljer en pizza. أنا pizza مريض الله. Tack. Tack. يعني لي. Jag är mätt. Jag är mätt. أجيب الله. Hur är vädret idag? Hur är vädret idag? Kan man alla kunna ta er långt. Solen skiner idag. Solen skiner idag. صحي بريغ alla långt. Och صحي alla långt. Det kommer att regna idag.
Det kommer att regna idag. Lomi Maikarmi. Det är kallt idag. Det är kallt idag. Korre Alolomi. Jag tappade bort mitt kort. Jag tappade bort mitt kort. När bankkarde att jag. Jag är förkyld idag. Jag är förkyld idag. Salhizaten Alalomi. Jag kunde inte sova igår. Jag kunde inte sova igår. Tmalik lycka säkert alkom. Krä på dig. Krä på dig. Mehret jordelka. Och jordelki. Min hud är känslig. Min hud är känslig. Korbeteten är kaffe. Vad är det? Vad är det? Inte Juzi. Vem är du? Vem är du? Människa och människi. Jag arbetade för mycket. Jag arbetade för mycket. Bezuh sarihe. Hur vet du? Hur vet du? Bekhamay falitka och falitki. Vem är din favoritskådespelare? Vem är din favoritskådespelare? تفوتوا تواس أي منيو ويتفوتوا يا تواس أي منيو. Vem är din favoritfotbollsspelare? Vem är din favoritfotbollsspelare? تفوتوا يا ويتفوتوا تتعاطي كورس أو بمنيو. Han är skådespelare. Han är skådespelare. Nusu twas ayu way akter. Stäng dörren. Tack. Stäng dörren. Tack. Matsar owa. Gärna lej. Ni måste lyssna på mig. Ni måste lyssna på mig. Katsam'uni allakum. Snälla, var tyst. Snälla, var tyst. بجاها سق ويبجاخي سق ويبجاهتكم من كل خونيزي. Jag hör inte. Jag hör inte. يسمعني زلو ويسمعني زلو. Du måste förstå mig. Du måste förstå mig. كتردأني وكتردأني عليكي وعليك. Varför gråter du? Varför gråter du? Slämtaj tillbaka allahi och slämtaj tillbaka allaha. Vänta på mig en liten stund. Vänta på mig en liten stund. Han sa att tsabaini och han sa att tsabaini. Vi ska gå på bio. Vi ska gå på bio. Nafsina mahan keidina. Kan du gå lite långsammare? Kan du gå lite långsammare? كورك أسيل كروح كيدخل ويكورك أسيل كروح كيدخل. Slösa inte tid. Slösa inte tid. جيزي عي تتفق وي عي تتفي نقول لك خون خليزو. Jag vill inte slösa min tid. Jag vill inte slösa min tid. جيزي كتفق عيدلني. Kan du stänga av mobiltelefonen? Kan du stänga av mobiltelefonen? Telefon كتعطوا يدخل ده وي telefon كتعطوا يدخل ده. När får jag pengarna? När får jag pengarna? ما عسيت سلك وهبو. När får jag min etableringsersättning? När får jag min etableringsersättning? ما عسينا متكل اجري وي etablering حجز زمتعني. När får jag min lön? När får jag min lön? ما عسي دومو زي زمتس. نيسرح قلت. Det är ett intressant ämne. Det är ett intressant ämne. Aziz haver estiu. Vad är din åsikt? Vad är din åsikt? Inte yuri toha och yuri tohi.
Jag förstår inte vad du menar. Jag förstår inte vad du menar. أيتردأن انتي مالت كيو أيتردأن انتي مالت كيو. Min dator fungerar inte. Min dator fungerar inte. Computer أيتسرحني يا زلا. Min dator är trasig. Min dator är trasig. Computer يتسير alla. Min mobiltelefon fungerar inte. Min mobiltelefon fungerar inte. Telefonen är يتسرحن alla. Jag har glömt ditt namn. Vad heter du? Jag har glömt ditt namn. Vad heter du? Shimki och Shimka säger jag. Men i Shimka och Shimki? Jag ska skicka dig ett mail imorgon. Jag ska skicka dig ett mail imorgon. صباح إيميل كسدل كيه ويكسدل كاي. Hur vågar du prata med mig på det här sättet? Hur vågar du prata med mig på det här sättet? كم يجيك كده فيك كم يجيك تزارب النلخي وي كم يجيك كده فيك كم يجيك تزارب النلخا. Ursäkta, var ligger arbetsförmedlingen? Jag rätta بتصحفت مرة تسرح بيركب وي arbetsförmedlingen. Ursäkta, var ligger närmaste apotek? Ursäkta, var ligger närmaste apotek? Jag rätta زغلب farmaci أبيركب. Är det någon som sitter här? Är det någon som sitter här? Abzukof zvele sabalodi. Får jag fråga dig en sak? Får jag fråga dig en sak? حتى كده حد نجر ويك حتى كده حد نجر. Är du gift? Är du gift? تمر إخريخي وي تمر إخريخا وي مرعوديخا وي مرعوتريخ. Har du pojkvän? Har du pojkvän? Arkellek då? Bryr dig inte om vad andra säger. Bryr dig inte om vad andra säger. Kalle Sebzubla izna aythabbo ويتقدسن. Jag vill bara göra mitt jobb. Jag vill bara göra mitt jobb. أنا سرحت رأيك قبل ذلك. Jag är en positiv person. Jag är en positiv person. أنا أونتوي الرأي زلني سبع. Positive, negative زي كم قسم مالتي. Jag är student. Jag är en student. أنا تمهري. Jag kan jobba alla tider. Jag kan jobba alla tider. أكل ساعات ويبصحون يجيك سرح خليه. Jag brukar läsa böcker på min fritid. Jag brukar läsa böcker på min fritid. أبترفق زي ما تحفت من باب يزوتر. Jag har lång arbetslivserfarenhet. Jag har lång arbetslivserfarenhet. أنا نوحنا يسرحت مكرول لاني. Jag har utländskt körkort. Jag har utländskt körkort. أنا نكالها قد ممرها فعلا لاني. Vad har du för utbildning? Vad har du för utbildning? انتهي تمرت لك ويدرجها تمرت سنتايو. Jag är utbildad kock. Jag är utbildad kock. Jag är utbildad till kock. ممكن تدخلها. أنا بمجبي كشاني استمهاركية وكشاني استمهاركية. Jag är en social tjej. Jag är en social tjej. أنا حوستي قالي وأنا حوست قالي. Jag vill inte bli arbetslös. Jag vill inte bli arbetslös. أنا اسرح قلبك خوناي دلني ويسرح زي بالليك خوناي دلني. Har du CV? Har du CV? CV عدلك då ويقلك då med ليسرح مالت CV. نتوم للفتو. Jag har inget CV. Kan du hjälpa mig att skriva ett CV? CV ولا CV كتصحف كتحجزن تخلو ويكتحجزن تخلو
Har du personligt brev? Har du personligt brev? ውልቃዊ ደብዳቤ ኣለካ ዶ ወይ ኣለኪ ዶ? personligt brev ወይ ድማ እዚ ውልቃዊ ደብዳቤ ዝበሃል ስራሕ ኣብ እትደልየሉ እዋን ንኣስራሓይ ስራሕ ዝወሃብ ወይ ዝፅሓፍ ደብዳቤ እዩ። Kan du hjälpa mig att skriva ett personligt brev? Kan du hjälpa mig med att skriva ett personligt brev? Kan du jobba på timmar? Kan du jobba på timmar? بساعات كتسرحي تخيل då och بساعات كتسرح تخيل då. Hur många personer jobbar här? Hur många personer jobbar här? Kan det säga vad sorg bzi? Jag har semester nästa vecka. Jag har semester nästa vecka. Zmet sommon ärefterlänni. Hur länge ska du vara borta? Hur länge ska du vara borta? نخندي زخون جزي كتجيشي وي كتجيشخا borta مالت زي اللي خيك تكوني مالتي ويد ما زي اللي خاخ تكوني خا. Vart ska ni resa? Vart ska ni resa? نابي كتجيشيخم وي كتجيشايخم. Vi ska resa till Turkiet. Vi ska resa till Turkiet. Nab Turkiken geishina. Jag vill söka asyl. Jag vill söka asyl. Ana obak hattele. Jag har fått permanent uppehållstillstånd. Jag har fått permanent uppehållstillstånd. Ana memberi waraqat faqad wasida. Jag vill kontakta min handläggare. Jag vill kontakta min handläggare. نتحاز قداي وي handläggare كرخبادة ليه. Ursäkta, var ligger Skatteverket? Ursäkta, var ligger Skatteverket? يغريتا بتصحفتك أرد وي Skatteverket أغيركب. Hej, jag vill ansöka om ID-kort. Hej, jag vill ansöka om ID-kort. Salam, نيتا سيرا كمل كدة Hur kan vi betala den? Hur kan vi betala den? بخميك نكفلو نخل نزي